Nej, andra. Fundera lite vad som ligger bortom rutan. Ja. Och så är jag att hon var blå. Du? Oh, shit! Får se. B då? B. Jag är häftig. Men såg du mig och kastade upp dödskallar och fick pengar? Men där fick jag... Så jag kan inte... Det är jag som har pengar. Nej. Det där är bara... Jag kan styra. Eller jag tar nu går vi upp. Alltså min är gullig. Oj! Så det kastar upp. Oj! Såg du Theo? Jag kastade upp dödskallarna jag fick. Jag visste inte att den här hade vikt. Mina blå. Såg du? Hopp, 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 hopp. Alltså min är rolig. Ja. Din hoppar ju. Ja. Jag la det här skjuten. Min skjuter dödskallar! Der er vist noget, der har udløst det automatiske forsvarssystem. Det är jag som